krisen. Nu däremot så ska vi tala om den glädjande nyheten att ett svenskt forskarteam har upptäckt en ny metod att behandla en av de allra mest aggressiva formerna av hjärntumör. Och nyckeln är enligt forskarna en molekyl som får tumörcellerna att explodera. Hjärtligt välkommen hit, Patrik Ernfors, professor i vävnadsbiologi på Karolinska institutet. Tack. Och en av dem som ligger bakom den här studien. Tack. Så du är ju helt rätt man att förklara hur det här funkar, vad ni har kommit på. Ja, jag hoppas det. Ja. Gör ett försök. Ja, alltså hjärntumör är ju en fruktansvärd sjukdom. Mm. En väldigt aggressiv form av cancer. Och det är väl ungefär 3-7 av 100 000 som får den. Så att i princip en per dag i Sverige. Mm. Och den är obotlig. Så att med dagens behandling som är ganska aggressiv för kroppen så är medellivslängden inte längre än, eller medianlivslängden inte mer än 15 månader från diagnos. Så att det finns ett oerhört behov att hitta nya strategier för att behandla den här cancern. Och ni har gjort det? Ja, vi har gjort det. Och det är inte bara vi, det är ju mycket forskning som har centrerats kring just att försöka förstå hur man ska kunna lösa det här, den här cancern. Och internationellt kan man då säga att man har satsat på att sekvensera hundratals tumörer för att förstå de genetiska förändringarna som orsakar att en vanlig cell i hjärnan blir en cancercell. Och tanken där har ju varit då att försöka hitta de genetiska förändringarna och sen kunna då hitta läkemedel som neutraliserar de här förändringarna. Mm. Och på det sättet botar man cancer. Mm. Det har varit lite för komplext. Det har fungerat i många olika sorters cancer faktiskt. Så att det är en bra strategi. Men just för hjärncancer så har det varit väldigt svårt. Mm. Det har visat sig att den har väldigt många såna här förändringar, genetiska förändringar. Och så att tar man bort en så finns alla de här andra kvar. Just det. Men då har ni kommit på något? Ja, då har vi har då tänkt helt annorlunda här. Vi har försökt angripa det på ett helt annat sätt och bett så att säga, cellerna förklara för oss vad de är känsliga för. Och tanken där har istället varit då att de här genetiska förändringarna som orsakar cancern att de leder till också andra förändringar i cellen som inte nödvändigtvis har just med cancerprocessen att göra. Så att vi tänkte att det kanske finns någon sorts akilleshäl. Och kan vi hitta den akilleshälen hos tumörcellerna så har vi också ett sätt att angripa cancern. Och jag har förstått att det finns en molekyl som spelar en viktig roll. Vad är det för någon? Ja, vi kallar den VAQ01. Och det, rent mekanistiskt så är det väldigt spännande där för att då vi sätter på den här molekylen på cellerna så börjar det cellmembranet, alla celler är omslutna av ett membran. Och det här cellmembranet börjar få koppar i sig, små invaginationer. Mm. Och de här kopparna förs längre och längre in i cellen och till slut snörps de av från cellmembranet så att det bildas massa små bubblor i cellerna. Mm. Så till slut, det här är en massiv process för det blir enorma mängder bubblor i cellen. Och då försvinner ju membranet som ska omsluta cellen in i cellen. Och då exploderar cellen. Exploderar. Ja, då exploderar. Och förintar sig själv. Ja, det kan man säga. Och vad, de friska cellerna så att säga, är inte mottagliga för det? Nej, det var det som var hela grundprincipen i framtagandet. Att vi ville ha en effekt som bara fanns på cancercellerna. Jag måste hinna fråga bara också, för att ni är i stadion nu. Det här, ni har kommit fram till det här, men för att det ska bli ett läkemedel så måste ni in ytterligare en process. Ja. Vad finns det för förutsättningar att få finansiering på det idag? Ja, det är där vi brottas nu. Det är väldigt svårt att hitta pengar. Vi behöver ett antal miljoner för att kunna ta det nu genom utvecklingsfasen. Det här har ju varit det som vi har gjort nu. Har tagit 5 år och det är 5 år av grundforskning med ett team med en gästforskare Satish Ketambe och en kemist Lars Hammarström som har varit oerhört tajt team. Men för att gå vidare så går vi in i en ny fas och där måste vi hitta finansiering. Då bidrar vi med ett hopp om det och vädjar till folk. Mm. Donera pengar så att ni kan fixa det här. Det låter som en smart idé nämligen. Ja. Tack för att du kom. Tack snälla för att du kom hit och lycka till. Tack.